Hallå på er. Jag sa ju förut att att jag skulle göra typ en videoblogg varje dag. Och det är precis vad jag tänker göra också. Men det är bara det att igår så tänkte jag också göra den, men jag hade så här inget internet och så åkte vi bil hela dagen, så det kändes inte som så kul att göra en videoblogg. Det var liksom inte intressant. Så ja, jag kan säga att igår så åkte vi bara bil. Då åkte vi från Umeå till Uppsala. Så nu är vi i Uppsala just nu. Och idag så ska... Nu sitter jag och väntar i bilen på min familj. Men idag så ska min familj åka på Europakonferensen i Uppsala. Och det var tänkt först att vi inte skulle åka på den. Men sen så, nu ska de göra det ändå. Men jag ska inte följa med det, för att jag ska vara med en kompis som heter Moa. Och hon bor här i Uppsala. Och vi var så här barndomskompisar när vi var små. För jag har bott i Uppsala när jag var liten. Så därför så ska vi träffas. Och vara med varandra. Och jag ska förmodligen sova över där också, tror jag. Jo, jag ska nog sova över där. Så. Men i natt så har vi sovit i en husvagn. Så det var skönt. Men ja. Så då ska jag vara med Moa idag. Och vi ska kanske gå på stan. Jag vet inte riktigt. Det är väl hon som vet bäst, Uppsala och sådär. Jag tycker det ska bli kul. Alltså jag är lite nyfiken på hur Uppsala är och sådär. Så det ska bli roligt. Sen på tisdag morgon så åker vi vidare. Då åker vi till Köping, tror jag det. Men jag vet inte än riktigt. Jag har inte riktigt så mycket koll på det där. Men ja. Nej, jag ska nog... Nu kommer nog min familj snart. Men ni får så bra. Hej då!